Då var det dags för en ny film i geometri och nu ska vi prata om omkrets. Omkrets är ett begrepp som används mycket inom matematiken och geometrin. Men vad är det egentligen? Jo, omkrets är den sträcka man får om man följer ytterkanten i en sluten geometrisk figur där start och slutpunkt är densamma. Och värdet på en omkrets, det är en sträcka och mäts oftast i meter eller i prefix av meter. Och alla slutna figurer har en omkrets oavsett hur de ser ut. Så om vi tar den här figuren så är omkretsen den här. Och om vi tar den här figuren så är det här omkretsen. Och till sist har vi den här figuren så är den här omkretsen. Så vilken sträcka som omkretsen är beror helt på hur figuren ser ut. Och omkretsen får man oftast fram genom att beräkna och mäta. Och för oss gäller det att mäta omkretsen för fyrhörningar. Vill vi räkna ut omkretsen på en fyrhörning måste vi veta längden på dess olika sidor. Och om den fyrhörningen råkar vara en rektangel eller kvadrat så blir det lite enklare att beräkna. Därför att kvadrater och rektanglar är två typer av fyrhörningar som har lite speciella egenskaper. Alla fyrhörningar har fyra hörn och fyra sidor. Men i en kvadrat så är alla sidor lika långa och alla vinklar är räta. Och i en rektangel så är motstående sidor lika långa och alla vinklar är räta. Så här är ett exempel på hur en kvadrat ser ut. Alla vinklar är räta och alla dess sidor är lika långa. I en rektangel så är den sidan lika lång som den sidan och den sidan är lika lång som den sidan. Och alla vinklar är räta. Så nu när vi vet det kan vi börja prata om omkrets. För en kvadrat gäller det här. Vi måste först veta hur långa dess sidor är. Om vi vet det så är det bara att addera värdet på de sidorna för att få omkretsen. Så om vi har en kvadrat som har en sida som är 5 cm så vet vi att alla sidor måste vara 5 cm. Och i så fall blir omkretsen 5 plus 5 plus 5 plus 5 cm. Och det är 20 cm. Och om vi inte vet längden på en sida så går den alltid att mäta med en linjal. Och för rektangel gäller det här. För omkretsen på rektangel måste vi veta hur lång två av sidorna är. Så i det här fallet har vi den här rektangeln som har den sidan som är 7 cm och den sidan som är 3 cm. Eftersom att det här är en rektangel så vet vi att om den sidan är 7 cm så måste även den sidan vara 7 cm. Och om den sidan är 3 cm så måste också den sidan vara 3 cm. Och på så sätt har vi nu fått längden på alla dess sidor. Och då kan vi addera de här för att få omkretsen. Och det blir då 7 plus 3 plus 7 plus 3 och det är 20 cm. Och även här går det att mäta sidorna i rektangeln om de inte är angivna. Och det var allt för den här filmen.